Det är på tiden att vi lyfter havets superhjälte. Att laga mat i säsong har alltid varit en självklarhet för mig. Det är då det är mest tillgängligt, smakar godast och bäst för plånboken. Det finns ju en råvara som alltid är i säsong och det är ju såklart blåmusslan. Blåmusslan är verkligen havets superhjälte. Den är både klimatsmart, ekonomiskt hållbar och såklart riktigt, riktigt god. De renar vatten, vilket gör att ju mer musslor vi äter, desto bättre både för miljön och för oss själva. Årets rätt är en öppen lasagne med blåmusslor, där blåmusslan är huvudinnehavaren. Vi har bytt ut några tillbehör just för att anpassa rätten efter hela året, vilket gör att den blir rätt i säsong, alltid. Så det är på tiden att vi lyfter havets superhjälte. Det är dags att blåmusslan får stå i stjärnglansen. Se till att testa det nu. Käka blåmusslor.